Peter and I are going to talk about the rules of marketing effectiveness, if you like. How do you make our marketing work? How do you make it sell? How do you make it profitable? People will be asking us whether they think the Swedish market is very different from the UK market, and fundamentally I doubt it, because in fact there is much, much more commonality between markets than people think. Samlas, få kunskap, träffa kollegor och bara få tid till reflektion, vilket man normalt sett aldrig får. Jag representerar ju ett researchföretag, så att det här är ju liksom spot on egentligen. Liksom. Vi får ju mycket inspiration av det de gör som vi kan tillämpa på research som vi gör i Sverige också. Att samla många kloka människor på ett och samma ställe och utbyta idéer och tankar, det lyfter ju ens egen kompetens till en ny nivå, och man får se nya saker och höra nya saker, och det är ju alltid väldigt välkommet. Men den sprintade jag just nu, det tycker jag det är riktigt bra. Alltså, de är en byrå för de lokala tidningarna. Our new research is really focused on whether the rules are changing in this brave new digital world, and how the rules vary for different brands in different situations. The most important issue that we are addressing is the danger of being too short-term and pursuing short-term strategies, and that will be precisely as important in Sweden as it is in the UK.